Hej allihopa! Anja här från Shine Through Art. Jag är i Vaxholm och hoppas att du vill komma och lunchmåla med mig. Hörrni, idag som är vår första inspirationsträff, lunchmåleri med Anja, så tänkte jag bjuda på en av ingångarna till just det intuitiva måleriets verktyg. Och vi ska titta på penseldrag och mönster. Vi ska alltså fokusera på linjen och på mönstren idag som man kan göra med penseln. För det är så här, när jag skapar en bakgrund, när jag börjar mitt måleri, då börjar jag ju alltid med de här färger som jag blir förtjust i. Och jag älskar nästan alla regnbågens färger. Så det blir ofta att det ser ut så här för mig. Att det liksom är, det är gula nyanser som går mot orange, som går mot rött, som går mot cerise. Som, jag får med mig nästan hela färgcykeln här, inser jag. Grönt här uppe och blått, och så blir det liksom mörklila här när de möts, alla de här färgerna. Så den här bakgrunden har jag gjort för ett tag sedan, och den är torr nu. Och nu kanske jag känner så här, okej, men vad gör jag vidare? Jag har valt mina favoritfärger för dagen. Vad gör jag för att ta dem vidare? Så jag tänkte att ett av sätten som man kan ta en sån här härlig färgglad bakgrund vidare på är faktiskt att vi jobbar med penseldragen. Och det finns alltså flera olika sätt att använda penseldragen, och vad är de bra för? Alltså linjen som penseldrag handlar om att skapa detaljer i en målning, gå in i detaljer, men också skapa rörelse och kompositioner. Så det här kommer, man kan upptäcka väldigt mycket om vad man kan göra. Så jag använder alltså här en liten pensel. Jag kanske ska ha en lite större förresten till att börja med. Jag tar en sån här mediumpensel som är nylon och som har en rundning. Blöter den. Och sen så ska jag helt enkelt in. Nu är färgen inte jätteviktig, men jag går in och så tar jag nog min favorit som är den här magentan. Och den är ganska tjock och liksom inte så blöt. Så jag behöver ta ett lock. Det här är torrt lock. Även om det är smutsigt så är det torrt. Och så sprutar jag lite vatten på här. Och får helt enkelt in en jämnare, lite blötare och lite jämnare färg i hela penseln som jag liksom masserar in här. Så nu har jag väldigt mycket färg på penseln här. Och när jag ska dra min linje, då kommer det vara så att den kommer börja ganska tjock. För jag har mycket färg på den. Och när jag drar den, då blir den torr, jättespännande. Och jag vill ha den lite blötare. Då har jag alltså en möjlighet att göra som en liten resa i tjocka och tunna lager. Heter det? Tjocka och tunna drag som liksom lever i sig. Så jag använder alltså linjen ömsom tjockt och ömsom tunt. Och då får jag en ganska häftig linje. Någon lärare som jag en gång hade sa att den linjen heter Lost and Found. Därför att kan jag ta den riktigt, riktigt tunt, då försvinner den ju från, då försvinner den från, liksom, från ytan. Då försvinner helt och sen så kan jag komma tillbaks. Så den är jättehäftig. Tjocka linjer, tunna linjer. Här är en linje som man kan använda. Nu lägger jag den här i blött. Så. Den andra linjen som kan vara spännande att jobba med. Och nu tar jag den här tunna som jag hade förut. Tunn pensel. Och så tar jag en, vad ska jag ta för något? Jag tar faktiskt en knallgul. Jag har en brandgul här. Och sen så går jag, se om jag kan massera in den lite så blir det lite jämnare, inte klumpig. Oj, i penseln. Så. Och nu tänkte jag visa er vad som händer om jag tar penseldrag. Och sen så snurrar jag penseln när jag jobbar med linjen. Alltså när jag drar linjen. För den blir väldigt, den blir lite darrig, den blir lite osäker. Färgen fördelas ojämnt och det kan vara väldigt spännande att jobba så. Hoppas ni ser. Att linjen liksom blir som en liten levande varelse med eget liv. Och jag har inte riktigt koll på exakt hur det blir. Jag doppar den i vatten lite till och från för att få mer flöde. Men ser ni det? Linjen blev jätte liksom, lite okontrollerbar kan man säga. Som är ett väldigt häftigt sätt att göra det på. Och få liv i linjen. Yes, då tar vi nästa lilla linjeexempel som jag hade. Och då var det att jag tar jag en pensel med, som är också akrylpensel, platt, nylon. Och då tänker jag att man kan jobba med mönster. Och då tar jag nu min mörkblå som är ganska rinnig här i mitten. För jag har sprayat den så mycket med vatten. Mörkblå, lite preussisk blå i den. Och sen kan jag liksom skapa mönster med att jag liksom bara lägger på penselns breda sida så här.
Och så kan jag liksom få in den här prickigheten. Det är också att använda på något vis linjen. Prickar är ju också ett sätt att använda linjen. Och då kan det vara någonting som jag fortsätter med här för att markera vissa linjer om jag vill. Som stämplar egentligen blir det här. Så det blir som ett mönster. Jag kan använda prickar av andra slag. Så se om jag tar en rundare. Ja, rundare. Har jag en rundare? En pensel som är lite... Okej, vi kör på den här. Ganska tjockis. Tjockispensel. Som också är rundad ifrån. Både i form och i topp. Liksom spetsig topp. Och nu tar jag... vad ska jag ta? Jag tror jag tar den här ljusblå. Och jag går helt liksom in i massa olika färger nu. För det här, det här är liksom ett lager som inte måste vara entonigt på något sätt. Blå. Torrt lock. Kolla den blå här. Yes, in i penseln. Ganska snyggt. Vi får se om det, hur långt det räcker. Och nu har jag ju runda prickar som jag kan göra. Som har en annan liksom, känsla till sig. De är inte de här små tänderna som de andra var. Utan det här är mer liksom, prickar som gör att jag kan definiera mönster på ett annat sätt. Mera färg i penseln. Ett annat, ska se här. Nu är lite prickar här och då får jag lite liv. Okej, nu börjar det så. Ja, här har vi dem. Och då är de ju runda. Ja, så där runda. Men ganska runda. Så det är också en sorts prickar. Ett annat sorts mönster som jag kan göra. Ska vi se här om jag har vad jag har för penslar. Jag skulle nog vilja ha haft en... Den tar vi. Igen, rund, spetsig. Ett annat sorts mönster som jag kan jobba med förutom liksom linjer som går tvärs över målningen och kanske jag hittar motiv i det. Det är, liksom, det är inte riktigt där jag är just nu. För jag vill bara utforska. Kom ihåg, mitt viktigaste just nu är huret istället för vad. Jag är fortfarande i mitt hur. Liksom. Och då tar jag nu turkos. En av mina favoritfärger. Turkosa här. Nu kan jag jobba med liksom geometriska former som jag lägger in. Och det kan vara ovaler som jag lägger in liksom ovanpå alltihop så här. Och så får jag ganska spännande möten mellan både mellan formerna och de underliggande linjerna. Men också spännande möten i färgkomposition. För jag har ju en bakgrund som skiftar. Sen jag lägger turkost här på det rosa så upplevs det på ett sätt. Lägger turkost här på det gula så upplevs det som kanske som grönare. Och de här ovalerna är liksom ett sorts mönster som jag kan upprepa och skapa ett liv liksom på min bakgrund. Det är det vi håller på med här. Linjen som ett liv. Och många gånger kan man vara rädd för att linjen är väldigt liksom, den känns väldigt specifik. Så har jag haft i mitt måleri att linjen känns så här, oj vad definierat. Är jag villig och redo för det? Jag vill kanske vara i det diffusa lite mer. Men vad som är härligt är att när jag jobbar så här med linjen, då känns den ju mer som att den tillför ett mönster. Och titta noga här nu, jag jobbar ju alltså med linjerna som pågår, de, ofta så flyter de ut, med avsikt så fortsätter de utanför mitt måleri, alltså utanför själva målningen. För att jag tycker det är spännande, det känns som att den fortsätter utanför, alltså målningen är bara ett utsnitt av en sorts verklighet. Så kan man göra. Man kan ju förstås göra andra mönster som trianglar och så, och det kan vara i olika storlek. Jag kanske vill göra någonting riktigt stort här. Nu får jag samma oval, men jag gör den riktigt stor. Och kan den innehålla en annan oval. Här kanske jag gör en oval som går tvärs igenom en. Behöver jag lite mer vatten på penseln. Och det är liksom leken, friheten i att jobba med de här mönstertänket gör att jag fokuserar på glädjen. Mer än på att det ska se ut på ett särskilt vis. Även om självklart kompositionskänslan finns med. Jag har ju fått massa kompositioner genom de här linjerna som är dragna redan. Yes. Hörrni, jag ska visa er ett sista sätt att jobba med linjen. Som jag ska presentera här. Och nu tänker jag ta vit färg som det funkar. Ovanpå allt det här. Och det är att jobba, alltså måla, kan man säga, känslosamt. Och ganska explosivt. Till exempel om jag skulle ha liksom en rolig låt som där jag vill ha rytmen i. Då kan ju känslan vara att jag liksom hoppar omkring i min målning så här. Nu blev det som systräck här. Men det kan också vara att det liksom är mer
liksom plötsliga linjer. Och jag brukar leka jättemycket med att använda fel hand. Så jag är högerhänt. Nu byter jag till vänster. Och här har jag väldigt mycket mindre koll på vilken linje som blir. Och det är jättespännande. För att jag kan inte riktigt fokusera då på att det ska bli snyggt. Då går jag in mer i det här som vi pratade om förut. Huret istället för vad. Och plötsligt så har jag fått liksom en linje. Nu blandas den med turkosa här. Tycker jag var så kul. Och jag har en linje som är mer känslosam. Och du kan jobba med olika känslor. Vad är det för känsla idag? Är din linje kanske långsam, detaljerad, fin och fin, liksom, lämmad och tunn? Och liksom, eller är den bordus, stor? Vad är det för, liksom, vad är det för inspiration som du har? Så nu har jag alltså gjort en hel bakgrund fortsatt med linjer. Det ser ut som ett mönster från 80-talet kanske. Men din version kan ju bli helt annorlunda. Och det häftiga är att jobba den tillsammans med den bakgrunden som jag har. Så det var det jag ville bjuda på med linjeinspiration idag. Ha en underbar helg. Hör av er till mig om ni har några frågor eller tankar. Jag finns här. Ser fram emot att se er nästa fredag. Ha det jättegott. Vi hörs och ses. Hej då. Tack för att ni kom.